Varmt välkomna ska ni vara till nyhetssamtalet på Frihetsnytt med mig, Viktor Eriksson. Under tisdagen hölls en föreställning med dragartister på Dramaten, där bland annat Liberalernas partiledare Johan Persson närvarade. En annan person som var på plats var journalisten Christian Petersson, som försökte ställa kritiska frågor till dragartisterna. Men istället för att bemöta honom och svara på hans frågor avbröts han av personal som säger att de försökte köra ut honom. Därefter har det varit stora rubriker i media där intervjuförsöket pekas ut som ett hot och ett uttryck för hat mot de här dragartisterna. Och med oss för att kommentera detta har vi Christian Petersson själv. Varmt välkommen. Tjena. Vad var det exakt som hände på Dramaten? Och vad var det för frågor du försökte ställa? Ja, men jag var ju där egentligen av samma anledning som Johan Persson för att bilda mig en egen uppfattning om vad som försiggår på Dramaten under de här drag queen föreställningarna. Till skillnad från Johan så är väl jag kritisk till detta av flera anledningar. Men jag deltog ändå, jag satt tyst och var respektfull mot detta trots problematiken som finns kring drag queens. Sen när alla barn hade gått så sökte jag upp de här männen som var utklädda till kvinnor och frågade varför de tycker att det är viktigt att ha den här typen av sexualiserade föreställningar för barn. Mm. Alltså, hur reagerade de när du kom fram och ställde frågor? Var det direkt att de var fientliga eller var det allt eftersom när de förstod att det var kritik? Det är den här gamla vanliga att vänsteraktivister alltid blir extremt defensiva när man ifrågasätter deras verksamhet. Alltså, för min egen del, om jag blir ifrågasatt om någonting som jag gör varje dag, då kan jag svara på i princip alla frågor ganska enkelt. Det verkar inte som att de här liksom, både presschefen på Dramaten grep ju in och försökte blockera kameran och spårade ur egentligen. Mm. Och det här ser vi ju gång på gång när vänsteraktivism ifrågasätts. Mm. Att det blir en aggressiv stämning och man får egentligen aldrig svar på sina frågor. Mm. Så frågan är vad de egentligen har att dölja. Ja, så de var ju väldigt upprörda över att du filmade bland annat. Alltså de påstår att det var olämpligt att det var barn med eller att det på olika sätt var tillåtet. Men ja, de påstår också att det var attack och hot och så. Och grejen är att förut så kanske jag kunde köpa det här om att man påstår att drag queens blir utsatta för hot och hat och så. Men efter detta så misstänker jag att egentligen alla påståenden om hot och attacker och hat och så egentligen är påhitt. För om de ser kritiska frågor som ett våldsamt angrepp, ja alltså, då blir de nog utsatta för angrepp nästan varje dag. Så det är nog inget problem. De har nog ingen hotbild, men de vill gärna hålla uppe en bild om att de skulle ha det. Mm. Just för att kunna slippa svara på frågor. Det är alltid bekvämt att säga när man får en kritisk fråga: ja, jag känner mig hotad, jag må gå nu. Istället för att svara på frågan. Mm. Finns ingen risk att de urvattnar begreppet hat och hot då, i sådana fall om de använder det så pass godtyckligt? Ja, det har ju vänstern alltid gjort. Samma sak med rasism och även det här med att hat blir kritiska frågor. Så att det är egentligen tråkigt att vänstern inte tar liksom, alltså att man urvattnar alla liksom problem som finns i samhället, vilket leder till att vanliga människor har svårt att liksom ta, alltså när man ropar varg liksom var och varannan minut, när vargen väl kommer så kommer ingen tro på det. Och det är lite så vänstern har jobbat i alla dessa år. Mm. För att skapa polarisering mot meningsmotståndare. Var det en slump att det var samma dag som Johan Persson var på plats som du också var? Ja, det var en slump. Men
HBT-liberaler hade varit där i förrgår. Och det var faktiskt det som fick mig att vilja besöka föreställningen också. Vad säger du om det här debattklimatet egentligen? När kritiska frågor blir betraktade som hot på det här sättet och man verkligen bara duckar för det. Och vad Men det är innebär väl en det? PR-strategi för vänsterliberaler. Att man stämplar saker som hot och hat när det egentligen bara är kritiska frågor. Och vad innebär det att en minister som Johan Persson och så var det jämställdhetsministern som var på plats? Ja. Att de också går ut och mer eller mindre angriper en journalist på det här sättet och anklagar denne för att ha gjort sig skyldig till just hat och hot. Inte bara i ditt fall utan kanske även andra fall. Vad säger det om klimatet? Ja, alltså det visar väl att Liberalerna, alltså både Johan och den här Paulina, antingen så ljuger de helt öppet eller så lider de av någon form av liksom vanföreställning som utgår från deras fördomar om folk som kritiserar HBTQ-agendan. Jag vet inte vad som är värst. Stort tack för att du var med oss idag, Christian, och berättade om det som hände på Dramaten under gårdagen. Ja, men gött. Tack så mycket. Och stort tack till alla er som har lyssnat på dagens nyhetssamtal. Frihetsnytt kommer återigen inom kort ut med ytterligare nyhetssamtal, kommentarer och analyser av det som sker i vår omvärld. Så håll er uppdaterade och på återseende. Gillar du det vi gör? Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningar på Sveriges problem och alltid stå upp för yttrandefriheten. Hjälp oss genom att sprida våra artiklar på frihetsnytt.se eller swisha en gåva till numret nedan. Tack för ditt stöd!